Hur ställer man om? Hur gör man rätt? Ett problem med hållbarhet är att det ofta är så tråkigt. Det blir ganska mycket, vi har bara en planet och så det här konstiga darret på rösten kommer liksom automatiskt. Och när man pratar om klimatneutralitet så är det egentligen ingen som riktigt vet vad det innebär. Men det låter som att okej, man får aldrig äta biff igen, man får inte ha bil och dessutom får man aldrig åka till Thailand igen. Ett annat problem är att det lätt blir en moralfråga. Att det blir mycket som peka finger. Det är köttskam och det är flygskam och det är inte varför har du inte stickat dina egna kläder skam. Och det ändrar ingenting. Skam ändrar aldrig något. Så fort någon pekar finger på dig så blir du bara irriterad. Det är liksom tonåringen i oss som kickar in när man bara tänker jag inte alls göra. Ett tredje problem, det är abstrakt. De här klimatförändringarna, det är någonting i atmosfären som sker här uppe någonstans. Och liksom, ja, vi märker inte det liksom i vardagen. Det är något som simmar upp där och det kanske pågår i Bangladesh. Det kanske pågår i USA, men det märks inte alls här i Uppsala. Och jag ska lägga till att jag har liksom fakta bakom allt här. För som chefredaktör på faktasajten Vad vi vet så har vi specialiserat oss på att förklara komplicerade saker så att folk begriper. Och någonting som vi också har lärt oss är att när man jobbar med de här, för att vara moraliskt eller skamma folk eller vara abstrakt, det funkar inte. Man blir bara irriterande eller obegriplig. Och tro mig, för jag har försökt. Du måste ändra dig för klimatet! Du måste ändra dig för klimatet! Särskilt du! Tänk på det! Så för att vi ska övertyga fler människor så måste vi utgå från fakta och inte använda skuld eller moral eller abstrakta begrepp eller skrika på dem. Den dåliga nyheten är att det verkligen är så illa ställt med klimatet som de tråkiga moraliska människorna säger. Vi måste anstränga oss som fan om vi ska kunna minska utsläppen. Vi ligger på 8 ton CO2 per person och år i Sverige. Och vi ska ner till 1 ton. Hur mycket 1 ton? Ja, det är ungefär som du fyller en villa på 140 kvadrat från golv till tak med koldioxid. Och vi ligger alltså på 8 villor i utsläpp per person och år. Och till 2030, ja, då ska vi fylla bara 2 villor per år och person. Och ju mer du tjänar, ju mer släpper du ut. Det är faktiskt en skitenkel koppling med det här. Folk som tjänar mycket pengar släpper också ut väldigt mycket än de som tjänar lite pengar. Och ser vi ut i en global perspektiv så tillhör ju vi i Sverige allihopa den här rikare delen. Så vi måste alltså minska våra utsläpp mycket mer. Här är det lätt att tro att det är staten som ska fixa här eller kommunen. Det är lätt att skylla på någon annan. Det är lite som om man känner att man får i sig för mycket socker. Men lösningen är kanske inte att någon ska in och lagstifta här eller sätta något förbud, utan lösningen för att få i sig mindre socker, i det här fallet är det bara att stänga munnen. Det är ganska mycket individuellt val. Det är lite som i pandemin. Alltså det är inte så att efter pandemin att vi jobbar så himla mycket smartare, utan vi jobbar ju framförallt mindre dumt. All teknik fanns ju innan. Det var bara att vi började använda den och gjorde det där beteendet som faktiskt underlättar för oss. Och det bästa är att du faktiskt kan påverka det här väldigt mycket själv. Det är några grejer att tänka på. Det är bilen, biffen, börsen, bostaden och butiken. De 5 benen man brukar prata om det här. Håller du på med dem så kan du minska mest. Och det är framförallt 3 grejer du ska tänka på här. Det första är då bilen. För att ha bil i innerstan, skitdåligt. Det är en jättedum idé att ha en bil i en stad vid den här tiden i historien. Utan du måste bara hålla på att backa och parkera om och flytta och någon kommer dit och sätter in en lapp på bilen för det var som städgata du har glömt bort och sån här skit. Man blir bara irriterad. Mycket smartare att ta sig fram via jättemånga andra sätt än att äga just bil. Och resandet är ju dessutom en av de här stora faktorerna som vi har som bidrar till vårt utsläpp. Förr i tiden när man reste runt hela tiden hade så här bucket list, man ville besöka olika grejer, man ville åka till Goa eller man ville åka Australien eller någonstans liksom. Alltså när vi börjar resa mer igen så är det vi måste se upp med, för det ger enormt mycket utsläpp på väldigt kort tid. Så det är bilen och resandet i stort. Sen har vi det här med biffen. För vår köttkonsumtion är inte alls bra för planeten och det gäller alla djur vi äter. Så att vi borde istället sluta med sånt och istället äta då
Okej, jag fattar att inte liksom jordnötter smakar exakt likadant som en blodig biff, men skit i det nu. För fakta visar att liksom mycket av vi får ju samma typ av proteiner, fast mycket bättre från växtriket. Det finns ingen fakta som visar att det är bra för oss att äta så mycket djur som vi faktiskt gör idag. Och det har ju ökat jättemycket vår konsumtion. Förr i tiden hette det ju söndagsstek av en anledning. Nu ska vi ha söndagsstek varje dag. Det funkar inte. Men jag fattar också att många av oss har bra och fina matminnen kopplat till just en stek eller någonting på kvällen. Så här liksom. Så vad vi kan göra det är att tänka på två saker. Du kan fortfarande äta fruktansvärt onyttigt även inom planetära gränser. Du kan gå till en hamburgerrestaurang och ska du mula in en hel hamburgare så här, och du får aldrig fett på skjortan och vad det nu kan vara. Liksom. Men det är fortfarande inom planetära gränser. Så det gäller att du kan ha kvar samma smakupplevelse men att det är mycket mer okej ur ett klimatperspektiv. Så kolla upp det, titta på vad det innebär. Det finns också ganska mycket som visar att en del av de här nya sjukdomarna vi fått på samtiden är också kopplat till en överdriven konsumtion av till exempel animaliska proteiner. Och det sista att tänka på är butiken. För vi handlar så mycket saker. Man brukar ibland prata om att vi köper saker vi inte behöver för pengar vi inte har för att imponera på människor vi inte känner. Vi köper så mycket skit. Och under väldigt lång tid, under 1900-talet, tänkte vi att det är väl någon annan som betalar. Men vad vi ser idag är klimatförändringen och det är helt enkelt planeten som börjat skicka fakturer. Så vi behöver förändras i den här punkten också. Så köp begagnat istället. Det ser ju ni att jag är inte modern alls. Allt det här är liksom begagnat. Och det innebär att någon annan farbror har haft det innan mig och det innebär att jag vet att det är av bra kvalitet. Det är svårt att ändra beteende och som ni såg så är det inte heller så himla kul att vara den här klimatpolisen hela tiden. Men att ställa om är nödvändigt. Vi kan inte fortsätta att leva, att agera, att konsumera på det sättet vi gör idag om vi ska kunna nå våra mål. Det har varken vi eller planeten råd med. Den goda nyheten är att det inte är så svårt att göra rätt som det var för bara några år sedan. Det finns massor med saker man kan köpa i matbutiken som är klimatsmart från början. Och när det gäller konsumtion så har det nästan aldrig funnits så här mycket second hand-butiker och möjligheter på nätet att köpa alla andra prylar. Men du kan hitta allt möjligt skojigt som är av hög kvalitet och som någon annan haft tidigare. Liksom. Köp en gitarr vet jag som jag har gjort. Alltså jag spelar inte gitarr men den var himla fin så därför. För samma sak här, ju rikare du är, ju högre är dina utsläpp, ju mer måste du minska dem. Och om du är osäker på att tillhöra rika eller fattiga, två saker att komma ihåg. 1. Sverige, vi är rika i ett globalt perspektiv och om du undrar om du är rik i Sverige så ja, då är du nog antagligen det. En annan orsak till att det är lätt att göra rätt är faktiskt saker och ting som staden har gjort. Här finns klimatplaner och här finns klimatkontrakt. Där finns en rad andra grejer som gör att man översätter de här fluffiga orden till faktisk handling. Och så att säga hjälper invånarna att göra rätt. Minskningarna är på en gång både hanterbara och betydelsefulla. Men i siffror handlar det om rent konkret så här. Fakta är mellan 10 och 14% per år ska man minska utsläppen fram till 2030 för att staden ska nå sina mål. Och det är inte så mycket som det kan tro ibland när man hör pratas om det här i diskussionen. Men ändå, klimatförändringarna märks här i Uppsala och de kommer märkas ännu mer i framtiden. Mälaren är i fara. Mälaren sitter ihop med havet och havsnivåerna stiger. Det finns då 3 alternativ. 1. Låta Mälaren bli en havsvik igen. Men då måste Uppsala hitta nya ställen att ta dricksvatten ifrån. 2. Låta Mälaren höjas i takt med havet. Mycket måste ju flyttas i så fall. Och 3. Skydda Mälaren genom att bygga barriärer ute i skärgården. Det kommer också bli mer nederbörd per år. På vintern som regn istället för snö. Och så kommer sjukdomar och skadedjur som inte funnits här tidigare. De kommer hit på grund av ett nytt klimat. Det kan vara parkslid, spansk skogssnigel eller granbarkborre som trivs mycket, mycket bättre.
Så klimatförändringarna är på riktigt, de märks redan idag och det kan bli värre. Men det är faktiskt så att det är du och det är jag som kan förändra det här genom vårt sätt att agera. Och kanske också ta med oss det här och vi vill övertyga andra om att de också kan vara med och agera. Att hjälpa dem att gå från en kanske lite så neggig inställning till att faktiskt ställa om sitt liv i rätt riktning. Men då måste vi komma ihåg det där att inte vara för moraliserande eller pekfingriga eller faktiskt inte heller för peppiga, att allting blir så himla peppigt för det här liksom. För det funkar inte det heller. Och ta mitt ord på det, för jag har en helt naturlig fallenhet tyvärr att bli lite så pekfingrig och moraliserande och peppig. Så att jag har faktiskt försökt det och upptäckt att det funkar inte alls. De 3 stora sakerna är som jag sa, bilen, biffen och butiken. Det är de du ska koncentrera dig på när du ska visa en kompis att det faktiskt går att leva hållbart redan idag. Elbilar, visst är de bra och särskilt om man bor utanför Uppsala, men inne i stan är det faktiskt idiotiskt man har liksom elbilar. Här finns det massor med andra saker, så visa att man kan använda andra saker på hjul för att faktiskt kunna ta sig fram. Biffen, eller vad det nu kan vara som är av djur, är en annan sån där grej. Liksom. Här kan vi visa på att det då går att äta riktigt goda, som muffliga hamburgare eller vegokorv eller någonting annat och ändå bli mätt och god och glad. Och sen har vi butiken. Det finns ju så mycket grejer man kan köpa här som är begagnat och som håller bra kvalitet som någon annan har haft liksom. Och som har nollutsläpp. Så prata om det och visa på alternativen. Och när man förstått det här, ja då är det faktiskt lättare än någonsin att göra rätt. Plötsligt kan du titta runt omkring och se och upptäcka helt nya sätt att ta dig runt i staden. Du kan kolla på menyerna på restauranger och upptäcka att det finns massor med bra klimatalternativ. Ja, just jalapeno peanuts hoppas jag inte finns på menyn. Men det finns många bra andra grejer. Eller att bara se hur många ställen det finns där man kan köpa riktigt bra second hand-grejer. Så när du väl hajat det här och du kan prata med andra om det, då blir det inte heller så svårt att gå från någon slags inställning till att det här är viktigt till att faktiskt ställa om i praktiken.